Malin, nytt år, nya tag. Innan vi ger oss på och pratar om fortsättningen av säsongen, så tänkte jag att vi skulle sammanfatta 2011 och det som har varit hittills. Vad skulle du säga för betyg på Järfällas damlag? Ja, så alltså, vad ska jag säga? Vi är helt nya i serien och ja, det är klart. Alltså, jag tror att alla vi i laget hade väl velat vinna mer matcher och sådär, men vi får liksom ta ett steg i taget och det är så här det sett ut nu det här halvåret och alltså framtiden har allt att visa oss. Så att jag tycker ändå att vi får ge oss själv en klapp på axeln och bara kämpa på vidare. I början av säsongen när vi pratade så var de flesta spelarna överens om att det skulle bli tufft. Ni var där för att se och lära men också prestera. Vad tycker du har varit svårast hittills i år? Ja, svårast har väl varit att hitta det som passar oss egentligen. Vi har ju prövat att köra 5 ute, 1 inside, 4 ute, 1 guards, 2 guards. Så att vi har ju prövat det mesta. Men jag tycker att vi börjar få liksom hitta formen nu och det som passar våra spelstilar och så, tycker jag. Vi som har följt laget har ju också kunnat se utvecklingen, att det har gått bättre och bättre och ni har lyckats hålla er kvar i matcherna. Vad, alltså om vi ska ta det positiva, vad är det positiva som ni tar med er in i 2012? Alltså det är ju det att vi aldrig ger upp ändå. Jag tror att många ser oss och även vi själva att okej, vi är ett underdog-team och därför måste vi spela som om vi vore ännu bättre än vad vi har varit från början. Så att vi måste liksom hela tiden steppa upp och bara kämpa ännu mer och kämpa på. Hur är stämningen i truppen? Ja, men den är bra, det tycker jag verkligen. Och nu har vi fått två nya ansikten och lagkompisar som vi har välkomnat till laget. Så det är jättekul. Hur viktiga är de kommande matcherna skulle du säga? Ja, det beror på hur långt vi vill ta oss. Alltså, jag menar, vi har mycket att vinna och jag menar, vi har inte så mycket att förlora, men vi har mycket att vinna. Så. Vad är ett realistiskt mål för Järfälla? Ett realistiskt mål är att försöka vinna så många matcher som vi kan av de som är kvar, tycker jag. Och bara försöka utvecklas och bli bättre som lag och som individuella spelare. Jag önskar dig lycka till och kör hårt. Vi ser fram emot nya spännande matcher här i Jakobsbergs sporthall. Tack så mycket.